När alla hade gått hemifrån och min mamma var kvar ensam hemma, hon var ju hemma, hemmafru, hemarbetande ska man säga, så använde hon en del av tiden till att misshandla mig. När dammsugaren gick igång eller när radion sattes upp på hög volym eller andra apparater skruvades på, så var det som en ljudridå för att inte det skulle höras till grannar och när hon gick lös på mig. Jag befann mig i källardelen, ett källarrum. Där stod den här hagen, barnhagen, och som ett fängelse. Jag hade inga leksaker, ingenting. Bara satt där och tittade. Får jag gå upp ur sängen? Får jag någon mat idag? Jag kan absolut inte beskriva hur det såg ut i vårt övriga hus. För jag var inte där. Jag vet ju att det gick en trappa upp till köket. För det ägnar jag en del av min nattliga tid åt. Jag smög upp i köket för att leta efter något att äta. Så att jag kunde stjäla någonting i mitt eget hus. Det ingick ju i checkningen av sängen på morgonen. Och den minsta smula man hittade så hade det varit ett helvete. Från allra första början så växte jag snett, alltså kroppen växte snett helt enkelt, och då det min syster som berättade att vad hon kunde minnas, så blev jag något vansinnigt utbrott från min mamma, slängd i golvet när jag var 2 år. Att jag bröt då ett ben väldigt svårt på flera ställen, men jag kom inte till sjukhuset, det fick läka hemma, och det var så det här snedväxandet började i kroppen. Jag började skolan vid 7 års ålder, så gick jag dubbelvik, kunde inte räta på ryggen. Och då ljög man och sa att jag var född så där. Det var en släng av polio. Och jag förstår, så gick man på det här i skolan. Men sen började man ju naturligtvis inse att det här kan inte stämma. Jag var ju förfärligt lite i skolan. Jag var väldigt ofta blåslagen och hade mycket märke på kroppen. Och sen vet jag att de frågade, min klassföreståndare frågade hur jag hade det hemma. Och jag vågade inte säga något annat. Det var bra. Skräckslagen. Och känner att jag håller på att drunkna. Både min mor och far. Han håller mig i fötterna. Upp och ner i benen. Och doppar ner mig i toaletten. Spolar. Och hon står bredvid och säger mer och mer. Och gapskrattar. Jag var nervös och sådär, så jag bet ju alltid på naglarna, och som straffet för att man bet på sina naglar och att man skulle titta på dem hur de växte. Och varje gång jag tittade upp så fick jag en smäll. Så satt jag också hemma i källaren och tittade på mina naglar. Jag fick ju höra redan från väldigt tidigt att jag var inte som andra, att jag var vanskapt, jag var ett missfoster, jag var ett misstag. Jag borde inte ha funnits, och jag var äcklig och ful och vidrig. Alltså det här var ju ständigt. Modern beskriver pojken sålunda. Han har i många år varit en ögontjänare. Han är opolitlig och talar inte ett ord sanning. Han har inga skuldkänslor och synes sakna dåligt samvete och snattar. Slutcitat. Men det här att stundligen hela tiden vara påmind om att orsaken till min smärta är mitt eget kött och blod, så att säga. Men det var så småningom skola och grannar som slog larm, har jag förstått. Sen minns jag bara att en dag när jag var 10 år så ringde det på dörren. Det var ett väldigt tumult. Min mamma skrek, det var hårda ord. Hon vägrade öppna, men då hade man tillkallat en låsmed och att som öppnade dörren. Polisen var med och barnavårdsnämnden var med. Jag visste inte vem som var vem. Det kom in ett par personer i det här rummet där jag satt och sa att du ska inte vara här längre.
Din vardag är en vardag som många andra dagar. Din väg går samma vägar som du ofta vandrat har. Vardag. Då är man ju fri. Man låter bli att mobba, sabba och snabba.
En fotoutställning av Jure Kolster visar en dag i Lagers liv. Han är 20 år och neurosedynskadad. Han tillhör de handikappade som har en bra bostad i Turkosen i Solna och till och med ett arbete. Han sköter data på Arbetsmarknadsstyrelsen. På fritiden spelar han pingpong. Det går bra även utan armar och ben. Fakta från veckotidningen. Budskapet tas villigt emot av hjärnan. Det är många kvinnosaksrörelser som poppar upp här och där, tycker jag. Snart kommer väl mansrörelser också, tror jag. Då kommer de också kämpa för jämlikhet. För kvinnorörelsen idag, de verkar inte vilja ha jämlikhet. De vill ju att kvinnorna ska ha större makt i samhället än vad männen har. För nu har männen haft sin makt, tycker de. Hon fortsätter. I Sverige tagit emot invandrare också från helt andra världsdelar. Är det då konflikten och problemen uppstår också? De ser annorlunda ut? De ser annorlunda ut. De är något av främmande fåglar, många utav dem. Och vi har förväntningar på dem som många gånger då inte införlivas. Vad är det för förväntningar som... Thank you.
andra, egentligen den andra, eller den förra vintern. Men det gör det samma. Eller, det spelar ingen roll. Nej. Men man kan betala skatt även om man äter ris till middag. Ja, det var ju en bild av hur svenska folket har det helt enkelt. Thank you.